Shaggy, du och Scooby letar där nere. Vi börjar i styrhytten och går neråt tills vi möts. Vi ska allt finkamma det här fartyget. Håll dig nära mig, Scooby! Nära! Inga spår av professorn här inne. Nej, då hjälper vi Shaggy nere på underdäck. Otäckt, dörren är låst. Den har säkert blåst igen. Det gör inget, vi kan komma ut på avbords. Åh nej, den här också. Vi är fast i styrhytten. Få nu inte bara panik. Det här är tillfälligt, tror jag. Det är frukostdags och professorn är nog i kabysen, Scooby. Kabysen? På en båt betyder det köket. Köket? Oh ja, oh ja, oh ja, oh ja, oh ja. Vi letar efter professorn igen genast efter frukosten, Scooby. Ja, direkt efter frukost. Mjölk, sirap, smör. Åt du alla pannkakorna, Scooby? Nej, inte. Jag har lagat frukost åt ett hungrigt sjö och djur. Vi är inlåsta. Bara han är smal nog att komma genom ventilationsröret. Det gick, Velma. Jag klättrar ner och öppnar dörren för er. Ni försöker hitta Shaggy och Scooby. Vad ska du göra själv då, Velma? Jag kollar maskinrummet och jag kommer sen. Kom, Daphne.